Ja, idag kom inflationssiffror och de blev återigen en besvikelse för Stefan Ingves. Claes Måhlén, välkommen. Tackar. Ja, en KPIF på 0,9. Riksbanken hade förväntat sig 1,1. Vad är din kommentar till det här? Det är återigen lägre än Riksbanken räknade med och också lite lägre än vad vi räknade med. Och det är en besvikelse, precis som du säger. Är det en tillräckligt stor besvikelse för att man känner sig nödgad att agera med penningpolitiska medel igen? Vi tror inte riktigt det, men inte helt omöjligt. Så ni tror inte på en ytterligare sänkning av räntan i februari alltså? Nej, vi tolkar Riksbanken just nu som när man var ute i mellandagarna och pratade om att sannolikheten för valutaintervention har ökat markant, så är det också ett uttryck för att man inte vill använda räntan igen. Vi har ju en negativ ränta, 0,35%. Och det är ju en märklig situation. Att sänka den ytterligare, det är inte omöjligt, men vi tror att det är en lite högre tröskel för det. Mm. Och om vi då pratar om kronkursen, det har också varit ett jättestort problem för Riksbanken att den har varit så stark. Idag försvagas den något. Varför då? Ja, den försvagas egentligen på grund av inflationssiffrorna, eftersom marknaden tolkar det som att sannolikheten för att Riksbanken sänker räntan är lite större, och det är någonting som försvagar kronan lite grann. Mm. Och om vi pratar återigen om det här med valutainversionen som du var inne på. Vad betyder det egentligen? Vad är det för någonting man säger? Nej, det är en bra fråga, för jag tror att de flesta som hör ordet valutainversion, de tänker kanske tillbaka på 90-talskrisen 92, när Riksbanken intervenerade för att kronan inte skulle försvagas. Då hade man en fast växelkursregim, och då var man tvungen att försvara att stödköpa kronor helt enkelt. Och även 2001 gjorde man det, stödköpte kronor utan att man hade en fast växelkursregim. Nu handlar det om motsatsen. Man ska i så fall stödsälja kronor. Och skillnaden är ganska viktig, för att när man stödköper en valuta som centralbank, då har man en valutareserv som i princip kan ta slut, och då har man inget medel att använda längre. När man stödsäljer, då kan man säga att man inom situationstecken trycker egen valuta, och det kan man göra i oändlighet. Så man har inte något egentligen teoretiskt i alla fall någon övre gräns. Man kan göra det så länge man önskar. Men det är kontroversiellt. Det är inte självklart att i den här miljön använder sig av valutainterventioner. Och de som har gjort det, kan man säga, de har haft andra typer av regimer egentligen än Riksbanken. Vi ska komma in på det senare, hur kontroversiellt det är. Vi ska titta på en graf som visar då, hur KIX-index. Kan du förklara vad KIX-index är? Det är en handelsviktad växelkurs. Man tittar egentligen på Sveriges handelspartner. Och, så att det är inte bara euron i den här, utan det är euron, det är dollar, det är brittisk pund, det är norska kronan och så vidare. Och så, vidare. Så man får en bild som ska avspegla vad som är viktigt för svensk ekonomi. Mm. Och då får såklart euron en ganska stor del, och även dollarn, kan jag tänka mig. Om vi tittar på grafen igen, så ser vi också Riksbankens prognos över hur kronkursen kommer att gå. Vad tror du om kronkursen framöver? Ja, men det man ser här, det ska man säga också, att när den blå linjen går neråt i grafen, så betyder det att kronan stärks. Det är inte självklart, men så är det alltså. Då ser man ju att Riksbanken säger i sin prognos att kronan kommer att förstärkas. Och den kommer att förstärkas så att den är till och med starkare så småningom än vad den är idag. Men när det sker är av avgörande betydelse, kan man säga. Så att det sker just nu lite för snabbt som det är här, det är det som har föranlett den här reaktionen från Stefan Ingves och company. Så snabbt får det inte gå, och går det så snabbt, nu ser man också lite grann, om man skärper blicken, att det studsar upp lite grann där senaste veckorna. Och det är ju delvis en reaktion på vad Riksbanken har sagt, att vi kommer att förhindra en förstärkning. Mm. Och det var det som var botten där, kan man säga. Var ligger då Riksbankens smärtgräns för kronan? Jag tror man ska förhålla sig till den grafen på det sättet att går den ner under den nivån där vi hade när den var som lägst under de senaste veckorna, då måste nog Riksbanken agera för att behålla trovärdigheten. Har man väl spelat det här kortet, då måste man också fullfölja det. Så skulle kronan förstärkas, så, och det är också frågan mot vilken valuta, men vi tänker oss i KIX-termer, det säger handelsviktade termer, då vill det till att Riksbanken agerar om den förstärks mer än vad vi såg som botten då i KIX under den senaste tiden. Skiljer sig marknadens förväntningar på kronkursen från Riksbanken? Ja, man kan säga att marknaden, det blir en lite komplex fråga att besvara, men man kan säga att generellt så tror väldigt många att kronan kommer att förstärkas. Det är bara frågan om timing helt enkelt. Att den ska förstärkas på två års sikt tror jag väldigt många är övertygade om, på grund av ganska gynnsamma svenska förhållanden i ekonomin och överskott i utrikeshandeln och så vidare. Men Riksbanken kommer förhindra att det sker i närtid. Det är nog också ganska många att det får inte ske för snabbt. Sen ska man komma ihåg att det är en sak att titta mot kronan mot euron, men tittar vi mot kronan mot dollarn, då är det mycket fråga om vad händer
med dollarn mot euron. Det har ju inte Riksbanken någonting att, kan inte Riksbanken styra över. Så att dollarutvecklingen generellt, där vi är väldigt positiva till dollarns utveckling om man blickar under loppet av året i alla fall, då kan man säga att det blir i så fall en avgörande betydelse för Riksbanken. Om dollarn förstärks, det vill säga kronan försvagas mot dollarn, så kommer det hjälpa Riksbanken. Mm. Och som jag har förstått, alltså att göra en intervention, det är alltså att det får en snabbare effekt än att sänka räntan till exempel, än att köpa obligationer. Ja, det kan man säga. Om man, Riksbanken, huvudmålet för dem just nu är att få upp inflationen. Det enklaste sättet att få upp inflationen är att försvaga valutan, för att då kommer importerade varor att bli dyrare i svenska affärer, om man ska förenkla det lite grann. Och det enklaste sättet att försvaga valutan, ja, det är ju att sälja valutan. Går man via räntan, då tenderar det också att försvaga valutan, men kopplingen där är inte riktigt lika självklar. Sen är det ju så att vi måste visa någon typ av solidaritet också med andra länder. För väldigt... det är kontroversiellt. Det är kontroversiellt. Många sitter i samma sitt som Riksbanken. Inflationen är för låg, man vill ha en svagare valuta. Därför är det inte så att Riksbanken kan bara helt plötsligt försvaga valutan 10%. Utan det måste ske i en miljö, som vi bedömer i alla fall, där kronan stärks. Snarare än om den skulle, som idag, försvagas och Riksbanken skulle försvaga den ytterligare, så blir det mer kontroversiellt. Så att det där är, det är inte helt självklart hur man ska, hur man kan agera i den miljön. Så man kan säga att det är en politisk känslig fråga, helt enkelt. I alla fall kollegial i centralbanksvärlden känslig. Ja. Och finns det några exempel på när det här har funkat? Alltså, vi har ju sett valutainterventioner i Schweiz till exempel, och även i Tjeckien. Hur har det gått då? Och i Danmark, ska vi säga då. Och Danmark har ju fortfarande kvar sin peg mot euron. Så i det fallet kan man säga att den har varit framgångsrik. I Schweiz så blev det ju till slut så att interventionerna blev av den storleken att deras valuta reserv blev så gigantisk att de kände att det kunde de inte riktigt hantera. Det fanns ju inget tekniskt. Till skillnad från när man stödköper sin valuta, så finns det liksom ingenting i teorin i alla fall som sätter någon gräns. Men någonstans blir man ju, alltså när man stödsäljer sin valuta, då köper man något annat. Och till slut så känner man att det vi köper här, vad är det egentligen, vill vi ha så mycket på vår balansräkning? Och schweizarna drog till slutsatsen att det ville de inte. Så att även det här är ju en kortsiktig lösning för Riksbanken. Förhoppningen här hela tiden är att inflationen till att börja med kommer stiga på grund av svagare svensk krona. Sen kommer mer av, så att säga, inhemska faktorer ta över. Löneökningarna tar lite fart och det blir lite lönetryck och inflationstryck i den inhemska ekonomin. Men det har vi ju inte sett än. Så att det här är en överbryggnadspolicy, kan man säga. Så är det, skulle man kunna säga att det är ett litet desperat tilltag i en hyfsat hopplös kamp? Eller vad ska Men centralbanker har ju varit desperata i flera år, så det är i så fall är de i gott sällskap. Okej. Tack så mycket, Claes. Tack. Och det var allt för den här gången. Se oss snart igen.